Hej, det här är Filip. Och det här kommer att bli det viktigaste video jag kommer att ta upp. För att jag kommer nu att berätta till er om varför jag gör det här. Varför jag gör animerade film och varför vill jag visa upp det till er allesammans. Och vad är ju mitt mål? Och det ska jag nu få berätta till er allesammans. Och det är att mitt mål är att göra en långfilm. En äventyriskt tecknad långfilm. Och om jag skulle göra en långfilm så måste jag ha en story och en manus. Jag har en story och jag har manuset. Det här är manuset till en långfilm jag vill göra. Och till skillnad med de andra manuset till de videor som jag har gjort så har jag bara gjort 3 sidor. Men den här manuset innehåller det 37 sidor. Och jag ska säga att det är jättemycket papper det här. Och det här kommer att bli det största projektet som jag vill göra. Och jag kommer nu att avslöja er vad den här manuset kommer att handla om. Och det kommer att handla om Röde, den lilla djävulen. Och det kommer jag göra under den här videon. Jag kommer alltså berätta vad behöver jag för att göra en långfilm och varför vill jag göra det. Och jag kommer att prata jättemycket, så om ni vill veta det som ni vill veta så finns det ju tidskod på beskrivningen som jag kommer att skriva ner. Om ni vill hoppa över de saker som ni inte är intresserade av. Så låt oss börja. Jag har alltid gillat tecknad film. Och det har jag gjort också under barndomen. Jag hade många VHS-kassetter av de här tecknade filmer. Mest de här Disney-filmerna. Och under tiden som jag har kollat på de här tecknade filmer så kände jag ju själv också att jag skulle också vilja göra en sån där. Och det tog ju tid innan 2005 jag fick testa på och känna hur det känns att göra en tecknad film. Och det första tecknade film som jag hade gjort var ju Robotar, som jag testade på utbildningsradio där de visade mig grunden på tecknade filmen fungerar. Och sen 1 år sedan så vill jag verkligen teckna mera. Hitta nya sätt för att kunna göra tecknade film. Och då upptäckte jag den digitala animationen. Och det första som jag gjorde var ju spökprat. Och detta är ju nämligen startet på min animationkarriär. En dag så hade jag en dröm. Och just den drömmen så kände ju som om det var en film. Och den gjorde så att den inspirerade mig om att jag skulle verkligen vilja göra en långfilm. Men problemet var just att tiden att göra långfilm är ju inte inne. Så istället så använde jag min dröm om att göra en webbserie. Och då föddes Kärlekens skatt. Och när jag bygger storyn till Kärlekens skatt så lärde jag mig nya saker och nya sätt för att göra animationer. Sen så hade jag tänkt att efter jag har gjort den här webbserien så skulle jag vilja göra en uppföljare. Och då skulle det ha varit en långfilm. Men när jag tittar tillbaka just nu när jag har gjort så vet jag inte om jag skulle verkligen vilja göra en långfilm om den. Och detta betyder ingenting om skämtet eller animationen.
Men jag vet inte om den här story skulle passa att göra en långfilm. Men sen, när jag hållde på med Kärlekens skatt, så skapade jag en karaktär. Och jag blev förälskad den karaktären. Och det var just den här lilla djävulen Röde. Och det roligaste är med Röde är att från början så hade jag inte tänkt att det ska ha varit en djävulen. Men det blev ju sen till slut. Och då är det så att jag tyckte mycket om den karaktären. Så att jag tänkte att det här är värt en story. Och därför så tycker jag att det här är värt att göra en långfilm. Och nu till manuset. Den här manuset så har jag arbetat den under min gymnasieår. Jag gick ju på en medieutbildning i gymnasiet. Och då hade vi en uppgift som vi skulle lösa. Och jag var den enda som var snabbast att lösa klart uppgiften. Så när jag var klar med det så hade ju inte läraren någon ny uppgift. Så då hade jag en fritid och tog upp dokumenten och började skriva den här filmmanuset. Och detta har jag arbetat under hela gymnasieåret ända till slutet. Och just det slutet så var jag ju klar. Sen så skickade jag den här manuset till min flickvän. Och hon arbetade med att korrekturläsa om det är någonting som jag har stavat fel. Eller någon mening som hon inte förstår. Som ni ser ju här den orangea markeringen som hon tycker att jag har skrivit fel. Och då rättar hon där under. Och det är bra. Och jag tycker att det är bra att jag har fått stöd av henne med den här manuset. Och det här är ju det första printade manuset. Och det riktiga manuset ligger ju på min dator. Och det håller jag på och försöker ändra på lite grann. Om det är någonting som jag själv tycker inte att det stämmer. Men manuset är ju faktiskt helt klar. Och så måste jag kolla efter om det är någonting jag måste göra åt det här manuset. Men just nu kan jag säga att storyn på det här manuset är ju helt klart. Ni som har tittat på mina animerade filmer vet att det har alltid varit jag som har gjort det. Och till skillnad av det som jag har gjort och att göra en långfilm är ju ett stort arbete att göra. Så att göra en tecknade långfilm kräver ju många animerare för att göra en riktig långfilm. Och då hade jag tänkt att jag skulle vilja behöva hjälp av de andra animerare för att kunna göra en riktig långfilm. En sak som jag inte har lärt mig är att göra den traditionella bild-till-bild animation. Det animationssättet som jag hade arbetat var ju cut-out animation. Och till skillnad av cut-out animation och bild-till-bild animation är ju att du ritar upp en och sen kan du ju flytta den objekten för att få liv av de här karaktärerna. Men med bild-till-bild animation så ritar man fram nya bild på varje cell. Och därför så väntar jag med att göra en riktig långfilm och börja lära mig den här traditionella bild-till-bild animation innan jag ska planera att göra en långfilm. Alla vet ju hur alla får ju budget, men för er som inte vet om hur man kan få budget så kan jag berätta en sak. Först så ska man ha en story och det har jag ju nämligen här. Sen så ska man ju skicka den till någon produktion som de får läsa och sen kan de ge ut en stipendiet för att kunna göra en långfilm. Och om jag skulle verkligen vilja välja vilka av dem jag skulle skicka stipendiet, som till exempel antingen SF eller Yellowbird eller något sånt, så är ju på första plats av mig nordisk film. För det är vad deras slogan står för, We bring stories to life. Så nordisk film ligger ju på toppen om jag skulle få en stipendiet från. Men
om det är så här att stipendiet inte räcker, så kanske jag skulle skapa en crowdfunding. Och det roligaste är med crowdfunding är ju att om en person skulle lägga en donation, är ju som slags att den personen vill verkligen se den här filmen bli gjord. Och då kommer nästa fråga. Vad kommer jag att se den här filmen om jag skulle göra en? Vad jag vet med alla långfilmer är att de brukar ju visa på biografer. Men om det här skulle ha varit en independent film, så skulle det ha varit jättesvårt att visa den här filmen på biografer. Jag vet inte om jag är klar med om att visa biografer, men jag vet att det kommer verkligen att komma ut som DVD, Blu-ray eller on demand, som till exempel Netflix eller Filmnet eller Viaplay, ja, något av såna där sidor. Och sen hade jag också tänkt på just det här med Blu-ray. Det är att många har ingen Blu-ray-spelare och därför vill alla ha DVD-er. Så jag tänkte att man skulle kanske kunna göra en kombo av det. Så då har man ju både en Blu-ray-skiva och en DVD-skiva. Om man har en Blu-ray-spelare så kan man ju se det från Blu-ray. Men om du skulle visa det här till en kompis och kompisen inte har en Blu-ray-spelare, så kan man ju använda DVD-spelare för att titta på filmen. Och det skulle ha varit en riktigt bra idé att göra. Men än så länge vet jag inte om det kommer att gå, så vi får se hur det kommer att bli. Så det här är allt jag kan bjuda på om mitt mål att göra en långfilm. Och just nu så kommer jag att fortsätta göra några animationer och andra video. Och när tiden är inne så är jag redo. Ni kan fortsätta kolla på mina video, på mina gamla och även de nya. Och prenumerera den här kanalen. Och ni kan ju donera mig på hemsida så ni kan få se mig utveckla mer av det jag kommer att göra. Så det var allt jag kan säga och vi ses senare. Hej!